jag ska rätta till min låda och efter nästa match. Jag behöver fan ha mer hit i den här matchen när man möts inte. En Malinokka. Inga AT. Inga AT, inga light. Jo, en light. Inga Heavis. Inga Heavis. Okej. Jävla massa PDS. Ja. STB'n kan vara jobbiga nu. Jag hoppas vi får upp en... Det var just det jag tänkte på, att dubbla STB, det kan vara... Ja. Jag hoppas våra ska kunna vara jobbigare. Men JP'na, de ska ju stå i basen såklart. Unsen ska inte till hyllan, alltså, han kommer inte hjälpa till. Det hade jag inte väntat med den. Jag vill upp dit och komma upp till... Åtminstone försöka sätta deras hillcross typ. Ja, jo, det kommer någon eftersläntrare, typ jagpist eller någon idiot som ska upp. Det är för många som stannar i bas, alltså. Frågan är vem som ska upp på toppen och kriga med STB-eterna, liksom. Jag hoppas Striven ska det, för då blir jag glad. Han är fucking kung där uppe om han går dit. Ja, han är duktig då. Han går dit. Han är anonym. Så ja, men han, när han kör så här så är han ju inte dåligt. Ja, nu är det fokus. Fan, alltså. Båda där. Vi måste gå upp, det går inte att snipa. Ja, okej. Nej, Striv ska inte upp och slåss med dem. Never mind. Stupid alltså. Ja. Nej. Och nu ska han ner, eller? Ja, vet inte. Oh, ja, det ska han. Ja, nu ska han hem. Han inser att han är. Ja, men alltså han... De hade haft såna problem med honom här uppe. Deras AP suger ju liksom. Och skjuta hit på en Striv, det går typ inte. Nu kommer han faktiskt. Det är en 430 som kommer bakom. Fyrtjär du på väg upp. Jag vet. Deal with it. Nice. Kom igen, töm dig honom bara. Han vrider upp så jag inte får hans track. Nice. Akta STB'n. Jag är på full reload bara så nu vet. Annars kanske jag kan gå upp och klia på pung. Kom igen nu Striv, du måste väl kunna få ihjäl fucking 430. Ska behöva hjälpa dig. Ja, det får du nog göra. Jag har bara ett skott än så. Ta en spel. Nice fight. Åh, snyggt jobbat. Det var det jag var nära ögat att STB'na skulle sätta mig. Så jag Striv, så jag älskar. Jag har inget riktigt turret, jag vill inte gå på någon rakt framifrån. Vad har vi här nere tror du? Don't know yet. Nu är de. De har sån tur, STB'na alltså. Ska vi gå på dem simpel? Jag tänkte ta... Ja, men om vi går på här så kan jag då gå på härifrån. Okej. Men snälla Striv, nej. Gå upp. Jag skjuter samma som dig. Så ja. Bra. Ja, jag har inga skott, Åh, oh, snyggt. Det är lugnt, gubbens. Härligt. Hilla lite. Jag fattar inte, jag får inte in något. Okej. Kontrollera står nere i skogen. Ouch, please not one more. Fuck, vad jag fick äta bajs. Det fick vi allihop, tror jag. All good. Ja. Jag har plockat ut 3-10 här uppe så var det rätt bra. Funkade ju att hålla Jag ser en här i bussgraden höger sida. Gula träden.
Ja, ja, okej. Ja, där är han själv. Ja, ser jag fucking gun depression också. Nej. Jo. Ja, bara. Åh, oh, vad snyggt. Thank you. Oh, det blev en del där. Ja. Det kan jag tro. Åh, oh, här har ni mer. Jag är med. Han går lite lågt för mig. Ja, jag var rädd för att tippa över kanten så jag nitar till och då... Hur fan, om vi är till med att fukta upp en JP på hill alltså. Det är helt otroligt. Det är bara att köra ner i bushen i skogen fan. Oh, T-54, han fick smaka någonting gott. Kan inte jeepen bara brumma på ner i skogen där? Det ser ut som att han gör just det. Ja, det är det jag vill. Att det ska vara fällt träd här liksom. Där står någon standard bil. Det fälldes träd rakt bak på redline här. Det är så svårt. Ja, de är ju där allihopa nästan. Jo, men... Skyll till snabbt lyser. Ja. JP'n måste ju vara lyst där, eller? Att man inte pangar på han. Man står bakom köken. Simply brave. Ja, vad fan. Det är här för att skjuta, inte sitta i bush. Inte bara sitta. Men... Jag kan nog köra in där med sin JP och lysa lite. Han kör nu. Ja. Jag sa till honom att göra det, det var därför han började göra. En sån stor tung jävel som måste göra något liksom. Jag provade dig. Ja, shit vad han dog bort. Men de sitter ju 3-3-3 där. Ja, visst. Ja, synd bara att de inte fick äta någonting. Ja, det är ju ett litet problem alltså. Jag börjar blinda där porten nu. Vad är patten han tar? Han är där nu. I vattnet eller? Ja. Jag kör bak en liten bit på spotbanan. Ja, där är han. Okay. Där är han. Ja, du menade den patten, inte patten tank. Jävla grejen snart alltså. Precis. Take it in the head. Like a champ. Åh, oh, lys yep. Också. Det här blir en ace alltså. Annars blir jag... Åh, oh, 1000 assist till! Oh my god grabbar, det är 8-2 combined här. Nice. Ja, det var du som fick. Fan, jag måste ju sitta och sikta en timme med den jävla vagnen. Aj, nu börjar han komma över vattnet. Fuck! This is bad. Ja. Du, det kanske är bra då. DVP'n står ju där och bara, han fattar kanske ingenting. Ah, nu backar han. No shit, given. Röv på JP.
Han kommer där, Petonen! En TVP skjuter han i ansiktet. Jag har bara två skott när jag kommer fram här. Jag ska försöka. Ja, precis när jag kom ner så dog han. Ja, det var som jag sa, TVP var tvungen att skjuta där bakifrån för han hade ju guldläge liksom. Så jävla fantastiskt att han faktiskt skjuter skodan istället för mig också. Ja, det var. One shots, plocka bort? Nej. Nej, nej. Åh, tårtan. He's going. He's doing it. You going? Oh. Oh, nice. You going. Det var en CC där uppe i skogen, men inte fan. De har en shitbone som inte varit lyst, eller? Eller är han där nere bland dem? Åh, oh, det här blir bra. Oj, oj, oj. Oh, yes, do it, Tort. För fäderneslandet. Ah, incoming. Oh my god, vad fan är de? Där har jag en. Nej, jag trackar dem. Oh, this is nice. Oh my god, yes, sir. Ja, 1300 track. Nice. Det tar vi. Och vad är Jailen då? Jailen och shitbone kvar alltså. Nu kommer våra nästa jagpista och rullar in. Nej, akta, akta. Oj, oh, yeah. Oh, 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 vilket game. Yes, sir. Jag får försöka få lite någonting i lysen eller något. Ja, han sitter längst ner i ett hål där borta liksom. Säkert. En shitbone liksom, som inte ens sett. Yes, lite shitbone också. Nej, jag missade. Oh my god. Jag fick bara 113 för progetton jag låg in framför mig. Det här blev ett game. 10 200 combined. Oh, nice. Chiron. Jag är glad att det är en win. I övrigt var det nog kvällens sämsta game, typ. Jag tyckte vi gjorde helt bra på dem där uppe på hel i början. Det var jävligt bra. Den här får hamna på YouTube trots allt. Vi tar ut... inte har gjort några på ett tag. Vi ser. Tar ut tre. Lite tre. Ja, 6 och 7 egen damage. 3 och 8 assist. God damn it. Tydligen så var det ju någonting med det jag gjorde bra trots att jag har skitsiffror, för jag kom ändå 4 på XP. Vi tar en screenshot också. Jag undrar om XP kommer på att jag blockar 1000 från STB-erna. Oh, nice. Updating, ja. Det är min stor tugga på updating liksom. What? Dun, dun.